Jag bara flög baklänges jättefort. Okej. Jag hoppar upp på mig. Det är kattfilmen här inne också. Yay, kom in hit i hissen. Som att kliva in i hissen. Du är på väg upp i huset. Spåning. Bakom oss! Vilken? Det var till! Jag måste ladda dem! Jag fick allt. nej! Åh, tack. Oj! Upsan, bimbo. Upsan, bimbo. Jag fick den! Jag vet inte om jag har en sån. Alla har den. Det är den. Ja! Saker som inte kan tycka. Ja, eller hur? Shit! Se, landade. Close enough. Fuck! Jag glömde bort att man ska inte stå. Nå... Fick man det. Vad var det smart? Jaha. Det får en plan högt ovanför oss. Vad tusen är det för något? Två stycken saker! Au. Alltså stinger! Really? Det får du med utan där kommer jag. Osh! What the fuck? Det där planet är upp och ner. Jag kastar dem på dig, du har redan sugit åt dig dem. Double kill! Jag kastade en impact på mig, då spränger jag huset för han. Det fick han. Jag låste upp RPG.